dagens. God dag. Hej. Hej. Vi får till en blogg äntligen. Vlogg menar jag. Vlogg, förlåt. Ja. Vlogg, det tog en vecka längre än normalt, men jag har varit lite bortrest och vi har haft svårt att synka ihop våra kalendrar så att allt skulle passa. Men nu är vi nästan med allihopa. Jag tror Mats är på ingående, så vi får se om han dyker upp här med. Jakob, hur har veckan varit? Jo, det har fungerat bra tycker jag. Återigen lite oroväckande när det gäller handledningstillfällen, att det är så få som passar på att utnyttja dessa. Men de som har varit där har fått kvalitetstid. Ja, ja det har de fått. Ja. Så, nej, men jag har själv suttit lite med examinationsuppgiften och testat på den. Och, ja. Mm. John? Ja, nej, det är väl ungefär samma tycker jag. Det är som sagt lite dålig uppslutning på handledning, men som sagt, de som är där kan man prata desto längre med. Och det är ju oftast trevligt. Jag har väl mest suttit och gjort examinationsuppgiften, fast alltså skapat den tillsammans med Mats lite grann. Så det är väl det vi har gjort här sista dagarna. Börja förbereda lite med nästa vecka också. Men det kommer vi väl in på. Mm. Ja, och jag har väl fokuserat denna vecka på att egentligen spela in lösningsfilmer. Så nu finns det ju lösningsfilmer också till de flesta labbuppgifter. Det saknas till de senare, men kanske de viktigaste labbuppgifterna har lösningsfilmer nu i alla fall. På del 2. Det är lite sämre på del 1. Ja, vad är det som kommer då? Den här veckan har ju varit en ganska normal vecka arbetsmässigt med föreläsningen i måndag som arv. Vilket är, den föreläsningen vet jag av erfarenhet nog går över huvudet på många när man ser den första gången. Utan det där är en typ av föreläsning som man får jobba lite med. Man får liksom sitta och koda och så får man gå tillbaka och kolla föreläsningen. Och kanske titta på den där föreläsningen några gånger för att få in alla koncept. För de är inte helt självklara. Jag minns ni när ni lärde er liksom objektorientering? Kommer ni ihåg det? Ja, jag kommer ihåg någon kurs i Java. Jag vet inte hur mycket jag minns. Det var, jag tyckte det var komplicerat i början. Och det var en massa boxar och kuber. Och, ja. Ja, det är precis. Det var mycket däggdjur och djur och fåglar och sådana saker. Jag kommer ihåg att jag programmerade inte Java eller något, utan ett språk som heter Smalltalk. Var faktiskt det första. Vilket det är väl det första objektorienterade språket, så brukar det väl räknas som. Ja, jag för mig. Jag har bara fått för mig det. Men jag gick någon kurs, vad hette det? Vad hette det då? ADB hette det på den tiden. Härligt. Det låter som 80-tal det. Nästan. Nej, skojar. 90-tal var det kanske. Men det var faktiskt en distanskurs som gick här i Kalmar faktiskt. Mm. Mm. Ja, jag är nog samma som Jakob. Jag tror jag ställdes inför JavaScript-programmering 96, eller vad säger jag, JavaScript-programmering 96 objektorienterat då. Då var det så att man läste C och C++ innan och så gick, eller C i alla fall, och så gick man över och läste ett objektorienterat språk efter det. Så gör man väl inte riktigt längre vanligtvis, utan de flesta språk idag som man använder är ju objektorienterade. Inte C kanske, C används ju ändå en del fortfarande. Och sen finns det olika typer av objektorientering också, men det ska vi inte gå in på nu. men JavaScript är ju ett sådant språk som är väldigt, väldigt, och man märker ju det, och vi har nog sagt det för att det är väldigt, väldigt flexibelt språk. Vi får ju ofta en fråga som jag får och ni också får ganska ofta, är det här bästa sättet att göra det på? Vad svarar man då, John? Är det här bästa sättet att göra det på? Det är ju alltid svårt att svara på det, för det finns ju så otroligt många sätt att lösa det på, och det finns minst lika många åsikter om vad som är det bästa sättet. Det man också märker lite just när vi pratar JavaScript tycker jag är att det är ett ganska, om vi kallar det ett ungt community, alltså en gemensam kring språket, att man börjar använda det mer och mer. Den historiken i andra språk som Java och C-sharp går lite längre, att det är kanske mer artiklar skrivna, mer liksom diskussion om, just diskuterat fram mer konkreta best practice. Sen upplever väl jag med JavaScript att det är ett språk där de här ramverken som ofta finns i andra språk som är mer, ja, men de finns där, de är satta, det förändras under rätt så, alltså det tar lång tid förändringsprocessen och så vidare. Mm.
det är det inte alls med JavaScript. Alltså det känns som att det är rätt så, om man vågar säga så, unga utvecklare också. Det händer väldigt mycket. Det kommer nya som ersätter. Det handlar egentligen om vilka som använder dem. Så länge det används så fortsätter det utvecklas. Sen finns det någon som tar över. Det är, Ja, men det är lite just flexibiliteten där också. Alltså man vågar ifrågasätta gamla dogmer också. Alltså kommer man från den objektorienterade världen, vilket vi egentligen gör allihopa, så har vi ju lite, alltså vi tänker på det sättet. Klassiskt objektorienterande. Jag menar det såklart. Men alltså börjar man läsa lite runt artiklar i communityt som jag säger då, så märker man ju att nej, men det där kanske inte är, det kanske bara är en gammal dogm som vi försöker ta in när vi lär oss det här, vilket är ganska intressant. Jag läste en artikel, jag vet jag pratade med någon student om det här med private public överhuvudtaget. För oss så kan vi ju tycka att det är en ganska, alltså vi går ganska hårt på det, men det finns ju sådana som ifrågasätter det och vill liksom ha allting public, för att man liksom, man ska inte dölja kod på något vis eller implementation, man ska alltid kunna liksom komma åt och manipulera det. Så det finns ju liksom så många olika skolor, så det är ju svårt, om vi återkommer till det här med best practice liksom. Det är svårt att ibland säga någonting om det. Sen försöker vi väl liksom hitta en kodstandard eller ett sätt att göra det som vi lär ut som vi tycker är bra, va? Ja, precis. Vi försöker ju ge det där ramverket som man kanske i andra språk får via språket, att du ska lösa det här problemet på det här sättet. I JavaScript kan du lösa det där problemet på det, så som man gör i Java, eller så som man gör i Lisp, eller så som man gör i ett annat språk. Och vi försöker ge liksom ändå någon sorts vägledning. Men det är inte sagt att det är det bästa sättet. Men vi har i alla fall försökt tänka igenom så vi har en kedja som kommer att... Man känner igen sig när man kommer till webbläsaren, man känner igen sig när man kommer till Johns kurs, säger jag, men den serverbaserade kursen här efter jul. Så. Men vad man kan bli medveten om är ju att om man läser runt och sådär, så finns det ju folk som löser saker och ting på ett annorlunda sätt än kanske vi gör i den här kursen, så man inte blir liksom förvånad över det. Sen kan man säga att det finns ju oftast många sätt att lösa ett problem. Sen finns det några sätt som kanske inte är bra sätt. Att om ni är osäkra, så att vi ger gärna tips, och vi kan ju säga att nej, men det där bör man kanske inte använda sig av, för då kan man få problem med det här eller vad det nu kan vara. Så att det är nästan lättare att säga när vi ser direkta saker som är dumt att använda sig av. Men att säga att det är en optimal lösning, det kommer vi nog ingen av oss kunna säga om någon kod. För att det är väldigt individuellt vad man tycker. Och ja. Okej. Nästa vecka. Peer instruction på måndag. Kan väl vara viktigt att trycka på, va? Ja, jag tror att om man tycker att examinationsuppgifterna känns svår att komma igång, men man vet inte riktigt hur man ska göra, så tror jag att det kan vara nyttigt, eller det kommer vara nyttigt att vara med på peer instruction. Det tror jag. Så att missa inte det tillfället. Vägledning till examinationsuppgiften också. Vad är det mer, John? Det är du och Mats som har suttit mest av. Nej, men det är väl den egentligen, så påminner väl mycket om förra gången. Alltså vi kommer ju ha kodexempel mycket som vi går igenom, och där finns det ju chans att, alltså hänger man inte med på dem, som vi sa, att det är ju viktigt att kanske svara ändå på, så att vi får det, för vi kan ju lägga tid och förklara och gå igenom och förklara koncepten, vilket förhoppningsvis ger en förståelse i alla fall när man är färdig med peer instruction. Så det är egentligen, man ska ju inte vara rädd där och sitta, man kommer få svarsalternativ, men det är nästan bara bra att man svarar fel ibland, för då ser vi ju det, och då vet vi vad vi ska förklara och vad det är som inte har kommit fram tillräckligt. Och själva peer instruction kommer väl egentligen ta upp dels det Mats har pratat om på föreläsningarna, det här begreppet rekursion kanske vi kommer gå in lite på också. Och vi kommer ju köra på samma sätt som förra gången, men med fungerande Skype förhoppningsvis. Ja, det är just det, en liten boost. Ja, så att vi kommer göra som så att vi kommer att lägga, alltså egentligen hade det varit bra om alla ni på distans, om ni har möjlighet att vara på plats 5-10 minuter tidigare, jag kanske ska mejla ut om detta, att vi kan köra igång kanske 5 över
ett för er på distans och så kan vi se till att alla kommer med i grupper. Så att ni får skapa Skype-grupper och ringa upp varandra så att ni kommer kunna ha Skype-samtalet igång då vid sidan och sen ha oss igång samtidigt. Och så fort vi har ställt en fråga och ni ska diskutera så har ni ett samtal igång så kan ni bara börja prata. Så ni slipper hålla på och ringa upp och lägga på och sådana här saker och starta kameror och så. Utan ni har allting igång hela tiden. Jag tror det kan ge en mycket, mycket bättre upplevelse. Men som vi har varit inne på tidigare också, John, du har ju ändå följt Peer Instruction Communityt en del. Har jag det? Ja, men lite sådär. Du har ju, du som har kört det mest och sådär. Vi tror ju inte, eller vi har ju inte sett någon som har liksom gjort Peer Instruction på distans sådär väldigt mycket. Så att det är ju lite ny mark vi måste bryta tillsammans med. Vi har ju gjort det i någon kurs och då funkade det ju väldigt bra. Okej, det var de som gick i tvåan och redan kände varandra lite mer och sådär. Men alltså, man delade ju in i grupper innan och sen så höll man den under hela kursen egentligen, de diskussionsgrupperna. Och var det någon som inte hade någon grupp eller folk var sjuka så skrev man på Slack och så kunde man liksom hoppa in så man alltid hade någon att diskutera med. Precis. Bra. Det är om Peer Instruction. Sen nästa stora event nästa vecka är ju givetvis examinationerna. Och där är det ju som så då att vi kör en omexamination kommer vi att göra på måndagen och vi kommer att släppa tider under måndagen. Och med omexamination så betyder det om du på examination 1 fick underkänt, inte godkänt med kommentarer utan om du fick underkänt så behöver du göra en ny examination på examination 1 och då kommer den att ske på måndagen. Det kommer också, på onsdagen förlåt, och det kommer också vara för er som kanske inte ens gjorde examination 1. Så att gjorde ni inte examination 1 vid ordinarie tillfälle så finns onsdagen nästa vecka för er, ja, då ni får göra examinationen. Till dess så ska ni då vara klara och ha lämnat in examinationsuppgift 1 också på samma sätt som det var inför den ordinarie, det är samma uppgift och allting, så att ni ser bara till att följa instruktionerna för inlämning av den uppgiften. Det enda ni kan ignorera är inlämningsdatumet som är förra examinationens datum, men ni ser till att lämna in examinationen innan er tid så att den finns på plats så vi kan titta på den, ja, innan onsdagen egentligen, va? Att den finns där under tisdagen någon gång, om det så är en tisdag kväll så är det okej. Sen har vi ordinarie examination torsdag fredag. Och ni som har gjort examination 1 vet ju hur det går till. Så att det är inget konstigt. Vi kör på samma sätt där. Vi kommer att hålla lite längre på tiderna den här gången. Vi släpper inte dem idag. Vi väntar lite till nästa vecka. Och det var för att det var väldigt många som bara bokade en tid förra gången och sen aldrig dök upp. Vilket gjorde att vi fick ett väldigt sönderhackat schema. Och kanske de som ville ha en tid kanske inte fick den tiden de ville. Sen visade sig att det var ledigt. Så att vi håller dem på lite. Så att vår uppmaning är egentligen om boka ingen tid förrän du vet att du blir klar med examinationsuppgiften. För den är ju grunden för att kunna genomföra examinationen. Examinationsuppgift 2, John, du sa att du hade suttit och jobbat lite med det där. Vad kan vi förvänta oss där? Vi kan väl förvänta oss lite, ja, naturligtvis det Mats har tagit upp på föreläsningarna och det som ingått i den här delen. Vi kan förvänta oss rekursion. Vad spännande. Det är väl, ja, visst är det. Det är inte alla så kanske som tycker det, men det kommer vi ju in lite på. Alltså det är ju, det har Mats nämnt på föreläsningen och det står om i boken vad det är, och det kan vara bra att plugga på det. Det finns en laborationsuppgift som jag nu har glömt vad den heter, Ancestor heter den, va? Som är ganska nyttig att göra innan examination som går igenom det här. Vi kommer också naturligtvis på peer instructionen kanske komma in lite på det. Vad kan man säga om det då? Egentligen rekursion, har du något smart att säga? Beskriva det eller ska vi låta det vara? Vi kommer ju att prata om det på måndag, men vill, alltså den enkla, det är ju det som står här i också. Alltså det är ju en funktion som anropar sig själv. Det är inte konstigare än så, det låter ju jätteenkelt. Ja, man är inuti, man har kod inuti en funktion och den funktionen den anropar den egna funktionen. Men man kan få väldigt kraftfulla effekter av det där.
Och det kommer man ju att få träna på. Det lämpar ju sig väldigt väl när man har olika typer av trädstrukturer. Jag tycker det är ett problem, ni får väl hålla med, bu eller bä, men nästan all typ av webbutveckling och även systemnära utveckling, så tycker jag alltid att man ställs ganska vanligt att man ställs inför problem där man ska söka igenom. Det kan vara filträd, eller det kan vara som ni jobbar med här, HTML-strukturer eller datastrukturer i allmänhet. Det är ganska vanligt att man jobbar med den här typen av problem. Mm. Jo, när man börjar jobba med lite mer komplex data liksom, så behöver man ju behärska även det här verktyget för att kunna lösa saker och ting smidigt. Ni ser ju instruktionerna här bredvid, och de ser ju lite skrämmande långa ut. Det är en väldigt lång instruktion i den här, men vi ville liksom verkligen försöka gå igenom alla delar av applikationen. Jag la till en sån här liten too long didn't read längst ner, så att där är uppgiften beskriven i två meningar, men den kanske, ja, vissa kanske uppskattar den beskrivningen medan andra inte förstår någonting av den. Så att men den finns där i alla fall, så, som ni kan nyttja. Och du sa ju det, John. Se till att göra Ancestors. Se till att jobba igenom labbarna. Det finns extremt mycket ledtrådar. Det finns mycket likheter mellan laborationerna och den här examinationsuppgiften. Mm. Jag kan väl säga det. En liten risk när man sitter med den här uppgiften kan bli att man sitter och man testar olika saker och man glömmer att göra commits. Och det är ju så att versionshantering är ju faktiskt ett examineringsmål i kursen, att kunna hantera det. Och det har ju vi sagt innan, att det måste finnas en viss commit-historik för att vi ska godkänna labbuppgifterna. Och när man sitter och håller på att testa, så är det risk att oj, nu har jag löst det. För att alltså, när man väl har kommit in till det här trixet, så jag skulle rekommendera att gör lite commits på vägen, även om ni inte är färdiga eller ni vet inte, så att ni visar att ni har suttit och jobbat. Det behöver inte, kanske kasta hela den lösningen och göra en ny, och då behöver ni inte radera commit, utan låt det vara. Alltså det visar att ni jobbar med det. För att ni kommer tro att det är inte jättemycket rader kod som behöver produceras, utan det är tänket som kommer vara jobbigt och svårt för er, tror jag. Jag tror att min lösning, den ligger på en 50-60 rader. Det är inga jättemängder. Så att ja, det kan gå fort helt plötsligt, tror jag. Några kan uppleva att oj, nu var jag klar med den. Håller med, men ändå det kan vara vettigt att börja ändå läsa igenom den tidigt. Och bara ha den lite bakhuvudet. Man behöver inte börja koda på den, men kan läsa gärna igenom den redan nu, så att ni börjar få en uppfattning över hur den fungerar. Sen kan man väl säga också om den att vi har ju inte jättemycket tester den här gången till den. Man är ju ganska fri att strukturera upp, vilket naturligtvis vi kommer titta lite på hur man tänker där och vad liksom man behärskar inom den delen att kunna strukturera upp sitt program också. Och det återkommer ju också. Men alltså det är ju inte bara examinationsuppgiften och koden vi kommer titta på. Vi kommer väl ha lite teorifrågor också, precis som förra gången. Så även om man löser uppgiften på enklast möjliga sätt och inte behöver blanda in all teori som vi har gått igenom, så måste man ju ändå vara påläst på de delarna. Mm. Men John, om jag nu löste den här jättefort, bara pang, på en timme, så var den klar. Kan jag få liksom, jag märker att det kanske saknas lite, jag skulle vilja bygga vidare, kan man göra det? Det är ju en del som har undrat det där. Alltså den här varianten är ju liksom, vi läser in en HTML-struktur och ska översätta det till sån här JADE-template, som vi kan kalla det. Vi har ju verkligen förenklat det här och bara tagit element och text, innehåll och sådana saker. En del har varit lite sugna på att även skriva det för att det funkar för attribut och sådana saker. Och det tycker vi väl är skitkul. Kör hårt, kommentera det, bara skriv det i commitsen. Man kan ju till och med kanske våga, om man har gett sig in och tittat på hur man skriver tester, att kanske skriva en egen test för det också, om man liksom kommer så långt och känner sig bekväm med det. För nu kanske det kan vara lite problem med ett test, där märkte vi, om man skulle börja det där, att det kan beroende på lite hur man kodar, kanske det kan smälla, men då har man ju i alla fall, då har man liksom löst uppgiften, men varsågod och ta den vidare ett steg om man vill. Tycker jag absolut. Sånt uppmuntrar vi väl bara. Mm.
Absolut. Men det är absolut inget krav heller, ska vi ju säga. Nej, det är bara inte. För de som känner att de vill jobba lite utanför ramarna, så att säga. Bra, vi kommer väl att ha ett handledningspass nästa vecka också, på tisdagen, antar jag. Mm. Där kommer det väl att vara lite mer av erfarenhet, vet vi att det blir lite mer välbesökt, så att ni är beredda på det. Det brukar vara så inför de här slutexaminationerna, nämligen att man kanske behöver lite hjälp där. Mm. Och sen alltså använd Slack. Det, jag tycker det har varit lite lugnare där de sista dagarna, men det verkar som att ni får hjälp. Om inte vi hinner, så är det andra kurskompisar som är med och hjälper er. Så att använd det forumet, det tycker jag verkar fungera väldigt bra. Mm. Och sen får vi får väl, jag tycker vi kan ge en liten guldstjärna till Ulrika den här gången. Hon har ju hittat den här. Det finns ju en topic JavaScript, en tagg som ni kan gå in på där, eller en kanal. Och där finns det ju inte bara ni som läser den här kursen, utan där har vi tvåorna och treorna är ju aktiva i den kanalen med. Så där kan ni ställa allmänna JavaScript-frågor som man som inte rör kanske labben eller sådär. Så har ni någon, ni undrar, ja men är det, det var en diskussion där nu, är det här med enumerable, hur funkar det och vad är det och hur ska man jobba med det och här som property och grejer på objekt och sådär. Ställ sådana frågor där, då är liksom tvåorna och treorna med i de här diskussionerna och de verkar tycka det är ganska kul också att det kommer lite frågor som de får fundera på och diskutera kring. Så att guldstjärna till Ulrika som har hittat in där och skrivit välformulerade frågor. Smart, smart gjort. Mm. Så fler tar den chansen. Mm. Britt-Marie höll en föreläsning i måndags också, Jakob, ju om det här med att möta svårigheter och sådär. Hon gav lite tips på övningar som man kan få jobba med här under en period på, säg vad är det, 4 veckor tror jag eller något sånt här. Så ska vi ha en liten återsamling på det där. Den är i princip publicerad. Den kanske kommer, jag kanske hinner, det hinner jag inte få upp den idag. Hinner jag få upp den här vloggen idag, inser jag nu. Ja, det märker vi. Annars så tittar du på det här på lördagen, kanske om jag inte hann det på fredag. Det är fredag när vi spelar in det här, kan jag säga i alla fall. Den kommer komma ut. Den hör ju inte till kursen egentligen, utan den hör ju lite löst till programmen, så att för UDM och VP den kanske kommer upp på era programportaler där, så att ni kan titta på den i efterhand och även göra de övningarna som gick in i den föreläsningen. Det kan vara vettigt, så att följ den. Vi har spelat in ganska mycket tystnad, men under tystnaden är det tanken att ni ska skriva lite också. Det händer grejer i källaren, i grottan. Nej, i grottan ska vi inte kalla det kanske. Det är rätt ljust och fräscht där nere. Vad är det som händer, Jakob? Vi har stängt av ny 112 för att kasta ut alla datorerna egentligen. Och Stefan, vår tekniker, har besuttit salen rätt så länge nu och kastat in de här nya dockorna som Johan har pratat lite om. Vi har även kastat in lite en soffgrupp och lite sådär, så det ska kännas lite mysigare och att man kan sitta där lite längre kanske och passa kanske ännu bättre när man har projekt och så vidare. Så att jag vet inte riktigt när det är planerat att den ska släppas för. Stefan hoppades på att han ska vara klar med salen idag så att den öppnar på måndag, men vi får se hur långt han hinner här. Jag visar lite bilder här under tiden ifrån salen, så här ser ni ju då den där softgruppen och just nu ser det ut så här och det är lite kaos då med sladdar precis överallt och sådär. Men det kommer bli en väldigt, väldigt trevlig miljö att vara i. Är planen i alla fall när det här blir färdigt. Så det här är alltså ny 112 då. Vi kan väl säga det, den kommer ju öppna på måndag. Det kommer ju att finnas, som vi sa, som du sa, USB 3-dockor. Så har ni USB 3 på era bärbara datorer, det här gäller er på campus eller er på distans som vill besöka oss. Har ni USB 3 så kan ni bara koppla in er och så kommer ni att få tillgång till skärmar, tangentbord, möss, nätverk också. I de här. Ni kommer att behöva logga in mot det här nätverket varje gång, men så kommer det vara i början. Vi kanske kan jobba bort det där så småningom. Det är väl viktigt, alltså vi ska vara med. Det här är ett test. Vi har sagt det för, vi ska så småningom bygga nya lokaler. Det projekteras för det, ett beslut om vi ska få bygga kommer komma inom någon vecka eller två, tror jag.
Och vi testar nu olika koncept. Hur skulle man kunna ha det på det nya stället så att vi liksom bygger rätt från början? Visade sig att den här salen blev populär nu, så kommer vi utöka det här konceptet redan nu då i de befintliga salarna och testa i fler salar. Men det här är liksom en tvåvägs. Det gäller ju att vi försöker göra en miljö som är trevlig för er studenter, men det gäller också att ni bjuder upp så att säga och tar hand om utrustningen i de här salarna på ett bra sätt. Har vi något vi ska tänka på där, Jakob? Ordningsregler och så vidare? Ja, det kommer säkert sitta lite lappar och så där. Och framförallt så är det ju lite det här med att man lämnar det så som man vill ha det när man kommer dit. Man tar med sig, om man har med sig kaffekoppar och liksom, om man har käkat någonting, att allting tas bort därifrån. Vi har ju som policy här att det är källsortering och allt sånt där, så att det finns inga papperskorgar någonstans, utan de är utplacerade på ett centralt ställe. Så man får gå lite extra för kassaskräpet, men det kommer vi vara rätt så hårda med att det sköts och att det är fräscht i salarna, helt klart. Sedan har jag en annan grej som jag kan från lokalvårdarna, att jag hade skrivit lite illa saker på tavlorna där nere så de hade stört sig lite av, och det är någonting som vi inte tolererar. Tavlorna får ju användas såklart till att skriva på för ja, det man behöver, men det ska inte användas för någon olämpliga saker. Så att, jag tror att vi även tagit upp och pratat med Spik att sånt tolererar vi inte. Mm. Och i våra datorsalar rent allmänt så du sa att man kan äta, men vad kan man äta, Jakob? Ja, det där har vi väl pizza? Ändrat lite på. Nej. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag sa. Nej, men jag tycker liksom, tänker att det här är er arbetsplats, och vad skulle man på en vanlig arbetsplats sitta och äta vid tangentbordet? Ja, det kan ju vara någon chokladkaka eller något sånt där, eller något snack eller någon frukt eller något sånt där, och kanske en vattenflaska eller en kopp kaffe eller en läskburk eller något sånt där. Men inte det här som man har sett ibland med matlådor och pizzakartonger och nej. Det håller till uppe i kafeteriadelen. Det är där man sitter och äter, eller utanför salarna i alla fall. Inte i salarna med mat, smörgåsar och sådana här saker. Det får man ta utanför i så fall. Och sen är det också viktigt att om någonting inte fungerar, att ni säger till. Säg till Stefan eller Staffan, våra lokala IT-tekniker i första hand, eller ta upp det med oss eller någonting. För ibland kan det ju hända att man kommer till en arbetsstation och så bara, men varför är det ingen som sitter där? Ja, det finns ingen mus där. Nej, hur länge har det varit så? Ja, ett år. Jaha. Det är ingen som har sagt till. Så att säg till om saker och ting inte fungerar. Och var rädda om den här miljön nu. Som sagt, vi vill gärna försöka utöka det här och kunna ha lite mer soffor och få in lite kanske skärmar och sådär som man kan nyttja för lite roligare saker i våra salar. Det är tanken i alla fall. Mm. Öppna som sagt måndag, hoppas vi, eller tisdag kanske. I övrigt ska vi titta till Mats. Kan väl göra det. Där sitter Mats. Sitter och pratar på. Jag tror han har någon form av handledning eller någonting där nämligen, så att vi ska inte störa. Vet du om att vi kikar på? Nej, jag ska ta så. Jag är borta igen. Vlogg i kursvecka, vad är det, 6 något sånt där, 5-6 tror jag, eftersom det inte blev någon sist, tiden går. Kvar i kursen har vi nästa vecka med examinationer, sen har vi ytterligare en vecka, normal vecka så att säga, men där det kommer vara en föreläsning. Då kommer vi att ta upp det här sista som faktiskt många har frågat om redan nu. Man har frågat lite om vad betyder det här exports och require och sådär. Då kommer vi att prata just om de bitarna, att paketera och att ha flera filer och hur saker och ting hänger ihop. Så det är den sista modulen i kursen. Och efter det är den sista slutgiltig examination och examinationsuppgift. Så att sista examinationsuppgiften kommer att komma ut redan. Ja, kanske till och med kommer ut i slutet på nästa vecka. Nej. Det får nog bli början på veckan efter. Ja. Ja, men det är inte så långt mellan examinationsuppgifterna. Det kommer inte vara några direkta labbar, tror jag. Kanske en enstaka labb eller två på del 3, men inte speciellt mycket labbar, utan ni kommer att kunna gå på examinationsuppgiften tämligen omgående där. Och sen är kursen slut. Så snabbt har det gått. Och jag vill återigen, det är många som är lite stressade, ligger lite efter och sådär. Som vi har sagt, försök att bli klara med del 1, den här examinationen som kommer nästa vecka.
hamnar ni efter så att ni inte är klar med examination 1 nästa vecka, då är det tufft. Då har ni hamnat väldigt, då ligger ni väldigt många veckor efter. Utan nästa vecka vill ni nog att ni försöker bli klar med examination 1 så att ni det sista examinationstillfället kan göra examination 2 och bara resta den sista examinationen. Då är det inga problem med framtida kurser och sådär, då kan ni fortsätta att läsa. Jag har hört några som har hoppat av den här kursen och tänker att den tar jag nästa gång den går. Problemet som det innebär är att man inte blir behörig om man läser VP i alla fall. Det är lite skillnad om man läser UDM och VP här, men läser man VP så blir man inte behörig att läsa nästa kurs eller nästa kurs och inte nästa kurs igen. Alltså så att den enda kurs man kan läsa efter här, om man inte läser den här kursen fram till examinationsuppgift 2, så kan man i princip bara läsa grafiska verktyg. Sen får man ta uppehåll ett år och försöka igen nästa höst. UDM är lite annorlunda, va? Där kan man tänka sig att man kan... Du kan ju fortsätta läsa Java-spåret så att säga, en halvan ja. Kommer du nog kunna läsa, men eventuellt, ja, det är inte att rekommendera. Nej, precis, så att man lite större möjligheter på UDM kanske. Nej, det är inte att rekommendera, utan det är viktiga kurser de här två första, allting bygger på dem tyvärr, är det så i mångt och mycket. Ja, John. Det är fredag. Kan inte vi få inte sjunga för oss? Nej. inte den här fredagen. Så bra sång. John har hittat en bra. Kan googla på The Recursion Song. Recursion by John. Ja, just det, by John. Det var någon student, vad var det? Det kan man göra, men riktigt så roligt ska vi inte ha. Nej, så att vi till sång här. Jag tror inte det. Det var någon student som hade skrivit något kul också, att to learn recursion you first need to know recursion. Det är också det, jag tror man kan ha ganska skämt fredag kring rekursion. Det finns mycket att plocka av där, tror jag. Ja, jag vet inte om de är mottagliga för det. Nej, hörde ni, vi ska faktiskt festa loss lite nu. Det är fredag. Och vi gör lite husfest, så att det är inte bara studenterna som festar det här bygget. För en gång skulle det vi. Det var många år sedan sist, men ikväll ska det ske. Se hur det går. Vi får se hur det går. Tack för att ni har lyssnat, på återseende. Nej. Tack.